Melodi nummer 6, det gör ont. Text och musik, Thomas Orup Eriksson. Och artisten är Lena Philipsson. Ja. Det finns ju mycket som gör ont. Det här till exempel. Oj, det gjorde ont. Bara en sån grej är jätteont. Stoppa ner den här och sen in med... Ah! Har jag visat den här? Otroligt ont. Oh, vad ont det gör. Men det är lite skönt också, tycker jag.